Mikael Hansson Lörqvist, sakkunnig inom barn- och ungdomsidrott. Helene Alpstig, sakkunnig barn- och ungdomsidrott. Min roll handlar om att prata om svensk idrottsstrategi och den förflyttning vi behöver göra. Och jag har förutom barn- och ungdomsidrott så har jag också en samordning för värdegrundsfrågor som jag arbetar med. Ganska mycket är ute och träffar föreningar och förbund och pratar om den förändringsresa vi behöver göra för att utveckla barn- och ungdomsidrotten. Man fokuserar ganska mycket på det som kallas för förändringsresorna. Som handlar bland annat om att förändra hur vi tränar och tävlar i svensk idrott. Det här med att välja ut ett barn framför ett annat till exempel. Det är inte bra varken för barn eller för att nå framgångar för oss som svensk idrottsrörelse. Jag är ett stöd för föreningar i hur man kan förstå riktlinjerna för barn- och ungdomsidrott. Jag kan också vara ett stöd när någon har brutit mot riktlinjerna. Hur man kan både jobba förebyggande men också om man behöver göra någon form av åtgärd. Det vanligaste är faktiskt att hjälpa föreningar att hitta rätt till de riktlinjer som vi har. Vad har vi sagt inom svensk idrott egentligen ska gälla för barn- och ungdomsidrott? Och framförallt hur gör vi det bra, inte bara vad. Utan visa på vilka övningar finns och hur kan man tänka som ledare, vad har man för ansvar som styrelse. Som förälder, hur kan man tänka? Man är ändå medlem i en förening. Det är inte så att det är föräldrar som köper tjänster, utan vi är faktiskt en organisation som jobbar tillsammans i demokratisk anda. Sen handlar det också om de övriga delarna, att vi behöver vara en inkluderande idrott som alla får vara med i. Vi behöver vara en jämställd idrott och vi behöver ha ett medlemskap som engagerar och för att allt det där ska bli möjligt så behöver vi också ha starka ledare med bra och hög kompetens. Mitt viktigaste uppdrag är att förklara barnrättsperspektivet. Att det är varje barns syn på sin idrott. Det är inte att vi ska se på barn som en grupp som kommer till oss. Utan att förstå vad det betyder att jobba utifrån barnrättsperspektivet. Den vanligaste fördomen som jag möter fortfarande är att det här med strategin är någon form av breddsatsning. Att det handlar om att kanske sluta tävla och att vi bara ska hålla på med lullidrott helt enkelt. Vilket ju är jättelångt från sanningen. Strategin handlar ju om att möjliggöra för fler att kunna bli framgångsrika och hålla på hela livet.